välkommen till anarkist.info-podcast. Vi är en plattform för anarkistiska idéer och samtal. Ibland styr vi upp egna samtal, ibland tar vi in föreläsning eller annat material utifrån. Och vi publicerar material på oregelbunden basis. Om du vill bidra eller ge oss respons så hör gärna av dig till kontakt@anarkism.info eller skriv till oss på Facebook. Nu börjar podden! Hej och välkommen till ett program av anarkism.infos podcast. Denna gången så kan vi bjuda på en intervju i podcastformat. Det är jag, Alf, och med mig har jag Estel, som idag har rest till Uppsala för att träffa några personer som är med i aktionen demonstrationen Stoppa marschen i samband med NMRs demonstration på 1 maj. Så vi kommer att spela in ett samtal med dem där vi diskuterar lite grann vilka de är, vad de vill göra. Ja, snacka lite kring Nassar helt enkelt. Och 1 maj. Och 1 maj. Och kanske något annat. Vad fint att vi fick komma hit. Med oss idag så har vi Pelle och Maja. Ja. Hej. Tjena, vilka är ni? Ja, vi är Stoppa marschen. Ja, vi är del av gruppen som organiserar Stoppa marschen. För att stoppa nazisternas marsch i Uppsala 1 maj. Mm. Och vi är en helt nystartad grupp som startade liksom just för det här. När vi fick reda på att nazisterna skulle komma hit och demonstrera 1 maj. Så drogs det ihop en grupp snabbt. Som är blandat, folk med blandad bakgrund, folk som har varit organiserade på olika sätt i liksom alla möjliga sammanhang som vi slog våra kloka huvuden ihop och började dra igång den här gruppen. Ja. Varför tycker ni det är viktigt att stoppa marschen? Alltså, vi tänker att det är viktigt på många olika plan. Alltså, delvis alltså bara helt enkelt att det är viktigt att stoppa nazisterna, säga emot. Att inte låta dem, visa att de inte accepterar det här i Uppsala. Men vi tycker också att det finns ett värde i att dra ihop något stort i Uppsala, göra någonting tillsammans och liksom försöka etablera liksom mer levande antifascistisk rörelse i Uppsala. Få folk pepp att fortsätta säga emot när de kommer hit nästa gång eller ifall de är på stan. Så. Det känns också som att det är ett ganska bra läge att ge sig på ännu mer just nu. Att här, några nedlund till så kanske det är det som behövs. För att de ska helt falla isär. En av dödsstötarna liksom. Ja. Alltså man hade inte varit ledsen om man 2 veckor efter 1 maj fick höra att de lägger ner. Goals. Nej, precis. Ja. Men hur har deras aktivitet eller hur har liksom NASA-aktiviteten varit i Uppsala den senaste tiden? Inte så mycket alls. Så de är väl här, de kommer till Stora Torget kanske en gång per halvår, står en timme, går iväg. Vi har haft flera gånger när vi försöker liksom, man försöker liksom dra något spontan mot dem och knappt, folk kan inte cykla in innan de har varit borta igen. De har lite mer aktivitet i orterna runt Uppsala. Men även där är det inte jättemycket tid. Ja, så det är väl också lite att vi måste liksom, dra ihop folk och börja organisera oss igen. För det var länge sedan vi behövde göra det på det här viset i Uppsala. Som det blir just nu liksom, när det blir en specifik händelse som vi måste organisera oss för. Ja. Tror ni att det går liksom, att stoppa marschen? Ja, det är det vi tänker göra. Ja, det är målet. Vi måste ju gå in i det här och tänka att vi kan göra det. Ja. Och jag tror att alltså, det är så många så här parametrar som vi inte vet än vad som händer med. Liksom, vart ska de gå? Hur många blir de? Hur kommer snuten hantera det? Hur många är villiga att gå ut och demonstrera mot eller göra aktioner mot? Så det är lite, fortfarande lite svårt att säga. Liksom. Ja. Men det är ju alltså, enormt intresse från Uppsala bor, alltså typ vem man pratar med så har ju folk hört talas om det här och är taggade på att gå ut, oavsett vad folk
alltså kommer ifrån. Ja. Jag tror att vi kan nog få med oss ganska mycket folk. Ja, och inte, verkligen, alltså, det är inte bara liksom mina egna kretsar som folk snackar om det, mina kollegor snackar om det, mm. och släkting snackar om det. Så det ja. Nej, men vi satsar 110% på stoppmarschen. Alltså det är ingenting vi bara kallar oss eller säger. Det är små. Liksom. Det är grunt. Det är vi tillsammans runt. Ja, men det är jättebra och skönt, tänker jag. Skönt fokus. För jag tänker mycket om man ska tänka tillbaka i tiden lite grann på de liksom demos som har varit mot NMR på första maj, om man tänker på första maj NMR liksom, som kom som en led i deras liksom den här tafatta, lite pinsamma försöket att leka parlamentariskt parti liksom, så här, också, så har det ju varit liksom, ja, men det har varit allt ifrån så här, kärleksdemonstrationer till så här, hej till yttrandefriheten demonstration. Det har inte varit någon, ja, det har varit några försök, men det har liksom inte varit, så jag känner att det är tacksamt och skönt mål att ha liksom. Så jag tror att, som ni skriver någonstans på eran, om det var på Facebook tror jag, med alla medel stoppa marschen. Hur tänker ni kring, eller har ni tänkt kring det liksom? Alltså det vi tänker just i den här liksom stoppa marschen gruppen så är vi också, alltså vi vill ju mest också så här organisera och mobilisera, och sen vad folk exakt vill göra tänker jag också lite upp till folk, alltså vad är det, vi kan vara liksom en plattform eller att få folk att liksom komma i kontakt med folk som vill göra liknande saker. Så vill man bara ha en egen liten kärleksgrupp som står någonstans på stan, så men dra ihop en sån. Men vi kan liksom facilitera att man får organisera sig. Men alltså, vårt grundmål är ju att stoppa marschen. Men jag tänker att allt motstånd är bra på något sätt. Jag menar, ju fler folk som är nere på stan, oavsett vad man gör, desto större chans är det att vi kan lyckas tillsammans liksom, hela Uppsala. Ja, men vi tänker väl att det är en liten erfarenhet från exempel motståndsmålen vid bokmässan 2017, att en grej som var riktigt fett med det var liksom, det var en så stor församling dit olika organisationer kom och sen så startade en massa olika grejer som hände där. Men så det är någonting vi också vill se något liknande som. Samtidigt som vi också har en erfarenhet av att det var vissa motståndsmålen där det inte funnits någonting att haka på för folk som inte har någon organisation de åker med, som inte har, som bara kommer som en vängrupp eller bara kommer som, så att vi hoppas ju båda vara den här plattformen dit man kan samlas och dra egna initiativ, men också försöka erbjuda någon form av kollektiv handling som man kan haka på och som vi ska ge en rimlig mängd information om, som man kan veta om man ger sig in på, att man kan lägga det på sin egen nivå och få delta på sitt eget sätt i att stoppa matchen. Bra. Men tillbaka till NMR, alltså varför tror ni att de har valt att demonstrera i just Uppsala i år? Ja, alltså vi har ju funderat en del på, alltså som vi nämnde, som har ju ingen stark bas här. Alltså man ser inga nazister, man ser inga NMR-klibb på stan, inget, alltså jag menar, alltså alla gånger jag bott här är knappt 20 NMR-stickor totalt. Alltså här. Det är inte som att de kommer hit, det känns inte som att de kommer hit för att de har en så himla stark uppslutning just här. Nej, ja, det finns ju, de har väl sagt själva att det är så här, vi vill vara i någon större stad typ, eller alltså det känns lite bra oklart. Kommunikationer, folk ska resa in. Ja, eller så är det bara att de har en liksom turnétänk på gång, att de vill bara turnera runt i hela Sverige på första maj. Men ja, vet inte riktigt varför, men det är också väldigt intressant att de väljer som att Uppsala hela veckan innan har liksom levt ett konstant valborgskaos där det liksom kommer hit hur många, alltså det kommer hit så här 100 000 människor på Valborg och super sig aspackade liksom i parker, och det, så här, det går inte att få tag på ett hotellrum eller någonstans att bo, alltså i närheten av Uppsala, alltså det är sånt, alltså det är en märklig, det är en svår organiserad tid i Uppsala liksom. Så det är intressant. Jag har också funderat på om de har något att tänka om att det inte finns alltså lika stark som vänsterrörelse, eller så här, de upplever det som att det inte finns mycket vänsterrörelse i Uppsala jämfört med kanske Göteborg eller Malmö eller Stockholm, att det ska vara lättare för dem att vara här. Det skulle vara någon sån tanke. Jag har ingen aning. Nej, men för att de har ju, det är ju en förändring från att ha hållit sig väldigt mycket i Dalarna kombinerat med de senaste åren när de har spridit ut sig också. De körde det här projektet att nu är vi så jävla stora så nu kan vi vara på två ställen samtidigt, och så var det bara pannkaka och allting, och det är jättesmå på flera ställen liksom. Men
Och nu så går de ifrån det lite grann. Att de i ett sammanhang där de också är splittrade internt liksom. Ja, men då hamnar de i Uppsala. Ja, det kanske är det. Men det kan ju säkert säga någonting om hur de är organiserade idag. Liksom. Alltså, man skulle kunna dra en slutsats med det. Men... Ja, men det är svårt att veta. Men jag tänker, tänker ni någonting kring just att det är första maj som de liksom demonstrerar på? Det är deras som vill vara ett riktigt arbetsparti för riktiga arbetare eller deras vi folket tänker de. Eller bara att de typ vill störa alla liksom, andra rörelser som är på arbetardagen. Liksom. De bara hatar socialister och vill störa. Att de inte provocerade. Eller att de vill provocera. Det är vi vana vid här i Uppsala. Det är ett KD som har demonstrerat på första maj i väldigt många år. Alltså familjepicknick. Ja, familjens dag. Familjens dag sedan. Det här att liksom kuppa in sig på att jag tänker att det bara så här sabba för liksom den riktiga arbetarrörelsen. Ja, och typ alltså, det är väl också att den drar i fokus från att folk kan hålla i sina vanliga första maj-demo som man brukar. Utan måste liksom... Men kan, alltså, tror ni att det är typ så här dåligt för arbetarrörelsen på något sätt? Alltså, demonstrera mot nazister första maj. Det är, alltså, vissa tycker ju kanske att ska vi inte gå och lägga fokus på nassa, på att stoppa nassarna? Liksom? Ska vi gå i första maj-tåget? Liksom? Nej, men vi tror inte riktigt att liksom, vänster står eller faller på liksom, just det som hände på första maj. Att så här, om man tänker att man vill skapa mer levande rörelse så kan man göra det. Alltså det är en fin tradition. Det är jättekul att gå i första maj. Man blir pepp. Man träffar en massa människor. Så här. Det är härligt. Men det är ändå mycket annat viktigt man kan göra på andra dagar också. Och sen så, vi tänkte inte i de termerna när vi började dra upp det här. Det känns bara självklart att vi skulle ha emot det. Och det finns inga alternativ till det. Och jag hoppas att många andra känner samma. Men jag tänker också att de... Alltså de... flesta som brukar ut och demonstrera på första maj kommer ju göra det också. Liksom. Ja. Man hinner med fler saker på en dag. Men det blir väl också, alltså, i Uppsala är väl inte världens bästa uppslutning på första maj. Ja. Att alla har varit ute och druckit skitmycket öl dagen innan. Så det kanske är någonting som så här, för Uppsala så här, bidrar till att det fler folk ute på gatorna på första maj. Ja. Det blir ju gött. Ja, vi tror att det kommer bli det, alltså, det första maj i år. Så. På positivt sätt. Massa människor som liksom varit lite ljumma på organiseringsfronten som liksom vaknat till liv och är igång och är med. Det känns som en nytändning. Ännu mer lämnar oss med en stark levande antifascistisk rörelse. Jag tänker så här att vad heter det? Men du var inne på den innan det är bokmässan. Finns det liksom, om man återigen pratar om liksom den senaste tiden kring NMRs demos från 2016 i Borlänge till 2017 i Falun och så vidare, Ludvika och allt vad de håller på med. Har ni liksom tänkt någonting kring liksom hur det har gått, liksom de arrangemangen? Och har ni tagit några lärdomar eller liksom tänkt någonting där? Men absolut, vi tänker mycket på tidigare är vi är i kontakt med grupper som är med och ordnade tidigare motivationer för att liksom, försöka få deras erfarenheter, vad som de lyckades med, vad de inte lyckades med, tips och tricks. Och det vill vi såklart att om man har varit involverad i de som kommer gärna höra av sig. Vi vill gärna ha kontakt med folk som har gjort liknande grejer. Alla bra tips, välkomna. men vi tänker också mycket i termer av alltså, att varje motorganisation eller varje liksom, organisationsgrupp får sätta upp sina egna mål. Vi vet inte vilka mål de nödvändigtvis hade eller vad de planerade genomföra. Så vi tänker väl vår egen framgång ner i termer av de mål vi satt upp och att genomföra dem. Kanske bara jämföra oss med hur det går på andra ställen. Nej, men precis. För att om jag tänker bara utifrån min tanke så är det ju kungar som sticker ut någonstans just på första maj. Där det fall det ändå störde marschen på ett sätt som det kanske inte har gjort på de andra ställena riktigt sådär. Och när jag läser på den info som ni har lagt ut så
Ni säger ju att liksom, ja, men vi ska stoppa marschen, men ja, liksom, om det inte funkar typ, så får de i alla fall åka härifrån och vara jävligt irriterade på att vi har stört liksom, marschen. Är det lite så? Ja. Precis. Så länge de är missnöjda så har vi ändå, det är liksom delmål två. Delmål två. De upplöses två veckor senare. Ja. Utopiska. Nej, men det subversiva, långsiktiga. Ja. Ja. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga, men marschen, ja, precis, vi skriver ju det, att de ska gå, antingen de ska inte gå en meter, men det är inte alltid vi kan kontrollera. Alltså, det kanske kommer 2 miljoner snutar liksom, från Stockholm, från överallt, och att det är liksom helt omöjligt att agera, då är det sorry, men kan man tänka sig att snuten kommer att agera på 1 maj? Som, vad tänkte du på? Undrar du hur de kommer att agera? Alltså, de har ju, jag tänker, om man ska prata om hur det har varit liksom tidigare, att de har ju, så NMR har ju också försökt, alltså de har ju skapat problem för sig själva liksom, och fått sig själva att bli omringade av snuten och sådär. Mm. Jag tror att om de kommer lägga ändå ganska mycket fokus på NMR också. Mm. Det känns ju så att det är lite, polisen kan liksom bara för sig någonting. Alltså, ibland får de för sig att fan, nazisterna är lite jobbiga. Ni får stå i några bussar och, eller, ni kommer inte få gå er iväg. Och ibland så verkar de bestämma sig för att nej, det är vårt uppdrag att låta dem marschera. Jävlar vad ska de marschera. Så här. Och det vet vi inte vad de tänker och känner i Uppsala. Nej, och det är väl också, gud, det känns som att jag återigen bara kommer tillbaka till att det är Valborg innan. Men att snuten har ju jävligt mycket att göra dagen innan. Alltså, frågan är om de har varför resurser, hur mycket andra snutar från andra städer kommer behöva ta hit, vilka är det som kommer vara inne. Alltså det är också så här svårt att säga hur de kommer att organisera sig. Pellingar, eller kommunalrådet har varit ute och klagat i UNT om hur dyrt, eller vad är det? Aftonbladet. Om hur otroligt dyrt det här kommer bli. Det är hans liksom huvudsakliga citat om NMRs besök. Det blir kostsamt. Det blir kostsamt. Mm, det är alltid poppis tema. Liksom. Ja. Så här mycket kostar det. Ja. Så då har du väl tänkt lägga ner mycket pengar på det. Ja, precis. Det är en indikation på hur mycket de kommer att engagera sig. Ja. Ja, men vi får se vad, alltså, vill jag veta mer när det närmar sig. Ja. Ni kommer ju fortsätta uppdatera eventet liksom, med information och sådär. Det börjar närma sig så. Ja, vi kommer försöka ha massa rullande aktiviteter fram till. Nu har vi inte väntat på lokal, men vi kommer ha nästa vecka delat stickers och affischer till folk. Vi planerar att ha en föreläsning med grupper som har sett andra ställen mot andra sister. Så att, det kommer alltid workshops, lite stödfester. Demoträning. Ja. Så det kommer hända saker inför. Liksom. Det är skitbra. Ja. För jag tänker precis som ni var inne på här innan, så tänker jag så att en viktig del liksom, för man kan ju delta, om man kommer liksom utifrån och vill delta i en sån här motdemo, så kan man göra det liksom av olika anledningar. Så man kan komma med en grupp, precis som ni var inne på, och ha liksom erfarenhet och kanske en idé om vad man vill göra, eller också så kommer man och inte liksom vet riktigt vad man vill göra, och då kan det ju vara, tänker jag utifrån erfarenhet, att då är det bra att man får ett alternativ, en plattform att stå på, ett alternativ när man kommer hit. Okej, det här är förutsättningarna för den här dagen. Det här, så här kan du göra. Mm. Men sen så kan du också göra annat om du vill det. Mm. Så att det finns i alla fall en ram att komma in i. Det tror jag är väldigt nödvändigt, för att annars är risken att det blir ganska platt. Mm. Eller vad säger du istället? Ja, absolut. Jag håller med. Som att det är viktigt att liksom bygga upp tillit till arrangemanget. Alltså både folk i Uppsala att liksom ändå känna att det här är någonting jag vill gå på. Det här kommer bli kul, det kommer bli bra, det kommer leda till någonting. Och även till folk som bor i städerna runt omkring eller till och med
både då landet att så här, känna att det här kommer att vara värt det. Så här, det här är värt att åka till. Mm. Bygga upp den till att visa att vi kommer göra något bra. Mm. Mm. Men det blir som en liten peppmobilisering inför. Men också med nyttig praktisk info och erfarenhet och kunskap. Det, är ju... det bygger ju någonting i sig. Mm. Mm. Ja, verkligen. Och sen också, men är det liksom egna organisationer eller någonting som också vill liksom vara med och på något sätt hjälpa till, eller man kanske vill göra någonting, så det är också bara höra av sig. Ja. Hemskt gärna, och ifall man vill att vi ska komma och snacka någonstans, så är man också varmt välkommen att höra av sig. Mm. Vi är jätteöppna för att komma och snacka skit, alltså antingen på en publik eller bara sitta och ha ett möte med folk som är intresserade av att sluta. Vi är inte nätverk, alltså vi, vi består inte av organisationer eller representanter av organisationer, utan det är bara privatpersoner som gör det här, just det här initiativet. Men det betyder inte att en organisation inte skulle kunna höra av sig och vill tillföra någonting, eller höra av sig och vill ha hjälp att kolla läget och vad kan bo någonstans ihop, så här. Såna grejer. Mm. Ni är ett gäng med människor som arbetar liksom aktivt med det här. Ja. Mm. Ja. Vad tror ni om man har tänkt liksom första maj? Har ni något tips? Alltså så här, till individer eller så? Har ni någonting som man ska tänka på eller... Men dels först att kanske tänka igenom vad man vill göra. Liksom. Alltså vad vill jag, vilken nivå vill jag liksom engagera mig i det här på? Och då kanske man vill komma på någonting innan eller liksom gå på någon föreläsning eller få lära sig mer. Men också så, men fixa en vängrupp som man har folk att ha kontakt med. Och liksom hålla sig uppdaterad. Alltså vi kommer ju fortsätta uppdatera så att man vet vad som händer. Liksom. Så att man ska göra det som man känner sig. Man själv känner att men det här är det målet som jag vill uppnå med dagen. Liksom. Ja, ju närmare vi kommer desto mer grejer info kommer vi lägga ut. Och mer saker man kan läsa och förbereda sig med. Och kommer komma ut ännu mer information på dagen. Och så där. Men annars som du sa, just nu börjar liksom, jag nu snacka med lite kompisar. Så vad ska vi göra? Ska vi gå dit? Eller så här, vi ska göra någonting. Dra med alla du känner. Ja. Alltså, alla som bor... Minst alla som bor i Uppsala och i de närmaste städerna ska vara här. Stockholm. Ja, men precis. Är vi många så är det liksom lättare. Men för att förtydliga, samtidigt så har ni tänkt att planera liksom en gemensam aktion på dagen. Absolut. Så om man inte riktigt vet vad man ska göra så kommer man ändå kunna göra någonting när man kommer. Lite vi tänker möjliggöra för alla att få haka på, oavsett vilken nivå man lägger sig in. Lägger sig på. Och för den som inte vet vad en vängrupp är till exempel då? En vängrupp är ett gäng vänner som går på demonstration tillsammans. Håller koll på varandra. Har planerat en samlingsträff som kan återkännas. Håller koll på varandra. Gör det tryggt och säkert. Gör det tryggare och säkrare att delta i sådana här. Precis. Ofta så är en vängrupp. Ofta har man i förväg kommit överens om vilken nivå man vill liksom vara aktiv. Alltså, så är man ju förberedd på vad det är man ska göra inom vängruppen. En trygghet liksom. Mm. Man vet vad man förväntar sig av varandra. Men det som ni är inne på lite grann, ett bra förarbete liksom ger ju bättre förutsättningar att göra en bra grej. Och det är ju också syftet med en grupp lite grann, att har man liksom gått igenom lite grann vad man vill göra, hur man kan tänka sig agera, så har man också bättre förutsättningar att hantera olika saker som händer på plats. Liksom. Mm. Så det är väl jättebra. Ja, det är också bara superbra sätt att komma ut genom dörren. Alltså om man har liksom sagt att vi gör det här tillsammans, då kommer man göra det mycket större chansen att om man sitter själv och velar framför datorn. Vad kommer det bli någonting? Vad kan jag göra? Ja, är så att man liksom inte... Jag tänker det finns ju också massa grejer som behöver göras inför. Och kanske inte på plats. Utan man kan bara... Man kanske är jättebra på att sätta upp affischer. Eller trycka tischer och så, som folk vill ha. Alltså, det finns ju massa saker man kan göra utan att... Även om man faktiskt inte kan vara med på själva dagen. Eller inte känner sig trygg med att gå ut på stan. Eller nazister på stan. Så finns det liksom jättemycket grejer man kan... göra ändå. Om man vill vara aktiv i att stoppa nazisterna utan att vara på plats.
Då får man kanske skriva till er på Facebook eller... Mm. Ja. Mm. Ni finns på Facebook, finns ni någon... I verkligheten finns ni också, men finns ni på andra ställen? Twitter. Ja. Ja. Twitter, att stoppa marschen. Facebook, att stoppa marschen. Ja. Vi har en mailadress. Stoppa marschen. Pratomail.com kan man maila oss. Vi kan lägga in den också i podd. Ja, för det är nog lättast liksom, om man vill ha lite mer kontakt. Lättast att maila. Ja. Och där vill vi, alltså, framförallt om man kommer med egna initiativ eller säger att vi bor här och vi tänkte affischera skitbra. Så skickar vi affischer eller vi kan skicka pdf man kan printa själva eller vi kan ge den på ett stöd. Ja. Det kommer klibbor och affischer lite på andra material. Japp. Mm. Ja, vi har massor på det. Flyers, man kan lägga upp på arbetsplats på när man pluggar. Mm. Ja, kanske till lite merch. Mycket merch. Mm, merch. Men för alla er som har sett att det här som sitter någonstans och kanske liksom har känt att ni har velat gjort någonting för att liksom gå ut på gatan och liksom kämpa mot nazisterna. Liksom. Finns det ett jättebra läge här? Det är det jag hörde när ni pratade, att man kan liksom få vara med och vara delaktig på olika sätt. Liksom, och känna att man, ju fler vi är desto mer kan vi göra. Mm. Det är jättetydligt och bra tycker jag. Och det är ett tydligt bra alternativ att, det här, att stoppa marschen. Personligen tänker jag att vi lever ju en tid med massa jävla tjafs om att säga, men man säger, men vi måste så här, lyssna på nazisterna, vi måste prata med nazisterna, vi måste så här, vi ska inte stoppa dem, alla har sin plats i så här, så vi måste, ja men varför då liksom? Ja, alltså de kommer ju, de vet ju att, alltså de kommer hit och de vet att de kommer sabba liksom en svinfin dag i Uppsala, alltså det är de ju fullt medvetna om, alltså det ska de inte få göra, alltså bara... Nej. Och sen så är de dessutom också nazister. Ja. Men alltså bara att komma hit och sabba första maj. Alltså det är ju fan stick härifrån. Ja. Det är fan. Ja. Det är inget, alltså, man undrar ju alla kamrater i Dalarna och Göteborg att slippa dem. Men det var inget kul besked att säga. Ja men nu är det här vi gör i vår liksom. Ja men okej, okay. De ska inte vara någonstans. Sabba ingen, nej, sabba ingen första maj. Lägg ner. Lite som Melodifestivalen. Så. Ja. Helt plötsligt så bara nej, vilken stad ska de nassarna komma till i år? Det var typ så. Fan. Ja. Mm. Men sen så kommer vi ha ett svinpeppigt första maj ändå. Alltså det kommer vara första maj demos ändå. Alltså först ska vi stoppa nazisterna. Sen kan vi... Mm. Sen finns det fortfarande första maj demos som kommer gå. Och sen så kommer det vara en aspeppig fest på kvällen. Yes. Vi kommer faktiskt ha fest innan också. Ja. Men en riktig fest för att fira hur mycket NMR är losat i Uppsala. Mm. Mm. Nej, men det är väl liksom vår styrka tänker jag. Att det är liksom så jävla mycket folk ute på stan. Så att de kommer att vara i minoritet liksom, när de kommer hit. De kommer ju vara jävligt få. Beror på om de blir 30 eller 3000. Just det. Ja. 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 Det står det så. Ibland känns det som att nazisterna får så himla oförtjänt mycket cred för sin liksom, nivå på organisering. Att så här, det känns som att de lyckas, eller att folk ger dem så mycket cred för att vara ute på stan två gånger per år. Medan liksom alla små fack och alla små grupper har liksom studiecirklar varje vecka, eventuella tider. Men de liksom, det är som att folk de inte smäller lika högt när de tänker på det. Så de är så himla. Ja, det är sant, det finns en liten tidning som heter Folkbladet i Finspång som har skrivit att NMR har ökat sin aktivitet i Östergötland. Samtidigt som NMR har splittrats och det var typ 3 stycken ute på stan. Sätter upp klistermärken. Liksom. Ja, precis. Och sen kan man inte heller gå efter deras kamprapporter. Men där kommer in fake kamprapporter. Och sen så är det kanske någon som har varit ute och satt upp ett klistermärke. Alltså, ja. Nu är det vit revolution. Ja. En person har ökat sin aktivitet. Ja, precis. Ja. Och sätter upp 2 klistermärken. Ja. Mm. Ja, det är ju onödigt då och vad heter det? Genastarna liksom så här alltså utrymme i media egentligen. Men samtidigt är det viktigt att prata om. Mm. Det handlar väl om hur man pratar om det. Så vi sitter här och snackar om det nu. Liksom, så här, men det finns ett tydligt alternativ. En tydlig kritik. Liksom, alltså, så här,
de ska inte få en plats. Liksom. För det, liksom, de ska inte ha en plats. Punkt. Mm. Det är en helt annan sak än att sätta sig. Men nu sätter vi oss ner här och snackar med massorna om sig. Jaha, vad tycker ni då? Jag lyssnade på en dansk radio. Public Service har gjort 2 reportage. Mm. Om nassarna. Det är harmoni med naturen. Ja, ett program och så harmoni med naturen. Och sen det andra, då hade de rest dem upp till Dalarna och intervjuade Simon och några andra tomtar liksom. Och det blir liksom så, ja men varför, man får inte reda på någonting som man inte redan vet. Men de får en plattform. Mm. Där de får liksom stå och framstå som liksom en röst bland alla andra liksom så här. Mm. Och det ska de inte bara ha liksom, känner jag. Men det känns ju också som att en del av det här med att inte att ska utrymme i media är också lite konstigt. För det är uppenbart att NMR själva blir väldigt stressad när det skrivs dåliga saker om dem. Alltså de måste hitta på lögner, de måste förklara bort varför stor media ljuger om dem. Så här, det är uppenbart att de inte gillar att det kommer ut nyheter med att de får svära eller att de blir utgivna någonstans eller att de har många som motdemonstrerar det. Så jag tänker att om de själva tar åt sig, då är det, finns det någon som svär i det. Ja, men det var ju så tydligt, eller min tolkning av just den där intervjun som jag lyssnade på den danska radio gjorde, det var ju att liksom NMR i Danmark hade havererat i och med att liksom de hade gått ut och skända liksom judiska kyrkogården och så här, och då fick de då steppa in uppifrån Dalarna och dra dit den danska journalisten för att de skulle visa på att men vi finns här och vi är, så journalisten var med på en hela banderolluppsättning och liksom så här. Så Simon fick hoppa in och liksom legitimera hela NMR för att danska NMR hade liksom kraschat. Liksom. Mm. Det var så, alltså, i Folkbladet så lät de ju nazister, alltså, lät de NMR liksom, intervjuade. Mm. Och det hyllade dem. Det tyckte de var trevligt. Mm. Mm. Ja, precis. Ja, men det blir ju så himla mycket på deras villkor då. Det var ju... Ja, det är ju det som man ska liksom förhindra. Mm. Ja, det var ju, hittills har vi inte fått säga någonting om det här eventet. Det är ingen som har intervjuat dem. Men så här, det var ju jättetråkigt ifall de är nästa person. Liksom, de får ha sin intervju i Aftonbladet eller så här. Det är liksom riktigt kast. Ja, men ni har ju en jävligt pepp grej på gång, tänker jag. Så är det någonting som ni behöver hjälp med? Så är det någonting som ni redan nu, förutom det ni redan har sagt, liksom, så här, känner att... Ja, men alltså vi... Vi vill alltid vara fler. Alltså så här, ja men, antingen höra av sig om man vill liksom vara med och anordna saker inför. Eller om man bor någon annanstans och vill ha liksom, grejer skickade till sig. Av merch-typen liksom, och kan stödja med och sälja grejer. Liksom, för att få in lite pengar till de utgifter vi kommer ha. Men också om man har liksom, alltså, att man bara vill vara med och organisera sig. Ja, om man är, precis, om man är aktiv i en grupp med liksom erfarenhet, alltså en organisation eller nätverk med erfarenhet av mobilisering, oavsett ifall det är liksom inom antifascism eller klimatrörelsen eller inom asylrörelsen man har, vänta inte på, alltså vi kommer ju ge någonting engagerat sig, men vänta inte på oss och hitta på en plan, alltså där, börja snacka i organisation, planera och komma hit, så här, hör av till oss, så här, hur kan vi berätta att vi har något på gång eller att ni vill komma hit. Så vi kan snacka om det på så. Vi vill se 100 olika initiativ och grejer som händer i staden. Ja. Vill man affischera, stöpa stickers och så här. Precis. Kontakta oss. Hör av er. Med idéer. Initiativ. Mycket påhitt. Påhitt. Det är väldigt bra. Bra med påhitt. Små, alltså, små drömmar där man får se lite krokodiler. Upplösbara djur. Jag tänkte lite grann kring... Det har ju kommit ett gäng nya lagar på senaste tid. Det kommer komma några fler. Bland annat den här blåljussabotagelagen. Som vi har diskuterat lite grann och skrivit lite om också. Som på något sätt, i teorin i alla fall, eller skulle kunna liksom ha att göra, påverka demonstranter i olika typer av demonstrationer. Just för att den syftar till då liksom att, ja, att snuten ska få göra liksom, som de vill lite grann. Är det någonting som ni har liksom funderat kring?
Jag har ju snackat en del om det. Men det är ju också, eftersom vi inte riktigt vet vad som, hur de kommer använda den, så är det ju, det är klart något vi måste förhålla oss till och liksom fortsätta uppdatera oss kring vad som händer. Skulle det kunna vara störig. Men vi har nog inget riktigt bra svar eller kommit fram till något. Nej, men vi av erfarenhet från tidigare diskussion kommer vi just till att ha folk med juridisk kompetens för att stötta folk som vill ta det här. Och om man är en person som sitter på sån juridisk kompetens eller känner att man har några kloka tankar om de nya lagarna eller om gamla lagar, så är det också någonting vi vill ta del av och håller på att jobba på att bygga upp kunskapen för att kunna sprida den kunskapen till alla som deltar. Så man kan komma hit och få information och säkerhetsinfo när man kommer på dagen när man letar ungefär vad som Det är alltid väldigt svårt att ge juridisk rådgivning på förhand. Så här, det är svårt att ge löften om vad som kan och inte kan hända eller så här, ge några garantier. Men vi ska göra vårt allra bästa för att ha all information som vi kan ge för att folk ska känna att de har koll på läget inför haffaport och sådana grejer. Nej, men för att säga, sätta lite saker i sammanhang så tänker jag säga att just den här lagen kom ju till utifrån någon slags skrämselpropaganda som fokuserade på förorter i Sverige där man målade upp en bild av att ambulanser, brandkår och poliser inte kunde åka in utan att bli sönderslagna. Och sen så sydde man ihop en lag där man buntade ihop de här, det vet jag ju du är jävligt sur på istället, att man buntade ihop poliser och brandmän och snutar och kallade det för samma sak lite grann. Jag är inte sur på det. Och så i den där lagen då så står det väl ganska många saker såklart, men det står bland annat att man ska inte hindra polisen i deras arbete om polisen har en idé om att det här är viktigt att göra för att det kan skada andra människor i samhället, då ska de få göra det, och hindrar man då det på något sätt så finns det tydliga straff. Det fängelse egentligen är straffet bara, annars brukar det vara böter också. Och jag tänker att det här kan ju också, dels kan man se någon slags skrämselpropaganda, så att nu måste man låta polisen vara, såklart. Men jag tror också att man får vänta och se hur det slår ut, hur de kommer, precis som ni är inne på, hur de kommer använda det här. För jag är svårt att se att folk kommer att acceptera att polisen börjar bete sig hur som helst och bara sätter folk i fängelse för att man säger, börjar köra blockad. Så jag tror inte att man ska var rädd för att gå ut och demonstrera bara för att det har stiftats en ny lag. De vill få det att framstå som att ni får inte ställa er framför en polisbil ens. Nej, men man tänker på den här klassiska Göteborg-bilden med massa som väljer över kvällstecken. Det är väldigt svårt att se att de skulle fängsla 200 pers som har gått över kvällstecken. Men det var inte kul att höra om lagen, såklart. Det är något man tänker på. Så vi tänker. Men det kommer inte hindra från att vi ska stoppa marschen. Nej, vi planerar ju på exakt som vi hade gjort med utanlagen. Så får vi såklart förhålla oss till och ha en tanke när vi tittar ut in på. Har ni någonting sådär som vi har glömt att tagit upp som ni vill trycka lite extra på eller någonting sådär som? Ja. Nej, men håll koll. Det kommer med grejer. Det här är stopp och marschen, inte bara en grej som händer på 1 maj. Vi kommer att uppdatera alla våra sociala mediekanaler löpande hela vägen fram. Hitta på nya grejer hela vägen. Ja, precis. Det är inte bara ett event på Facebook. Nej. Utan det är faktiskt en... Vi håller på och jobbar fram till 1 maj. Och även efter, tänker jag. Som ni var inne på lite grann, det här blir ett sätt att kanske också, jag menar, för att fortsätta den här organiseringen och kampen även efter 1 maj. Ja, men verkligen. Att kunna också se och utvärdera hur funkar det här? Var det något som funkar? Var det något som inte funkar? Och att vi förhoppningsvis har en asfet antifascistisk bas i Uppsala. Och med alla andra som kom hit också. Ja, och där har ju redan varit, arbetet hittills har ju redan varit roligt på den fronten. För det är inte bara en kompisgrupp som gör det här. Och det är inte bara, jag har träffat en massa nya människor som jag aldrig sett i staden.
vilket är lite oväntat för alltså även om det är inte världens största stad. Så man känner ganska många som man sett på olika event tidigare och olika sammanhang. Men det är så här, nya människor dykt upp och vill vara med. Trevlig social grej. Ja, men alltså det är tråkiga omständigheter, men alltså man blir alltid glad av att sitta 20 pers i ett rum som är liksom riktigt taggade på att få någonting gjort. Mm. Det är en peppkänsla. Göra saker tillsammans. Ja, men det är ju asgrymt. Alltså all eloge till er och det här initiativet liksom. Jag tycker det är jättebra. Ja, alla som, det är också väldigt många som redan har liksom hört av sig, andra grupper och sånt. Och lite gamla kända lokalband som kommer vill spela. Ja. Legender. Legender som får hoppas kan vi. Så håll koll. Så vi kan förvänta oss en segerfest. Ja. Vad bra. Yep. Den är redan. Mm. Sånt gillar vi. Mm. Nice. Ni kommer va? Tystnad. Självklart. Ja, mm. Men jättekul att ni kom hit och snackade med oss. Det var fint att vi fick komma hit och snacka med. Det här är superviktigt. Och, har du något mer som du tycker att vi ska ta upp? Eller känns det som att vi är färdiga? Ja, för tillfället ja. Det känns som att vi har haft ett bra snack. Och om inte stoppa marschen har något mer att tillägga så kan vi väl avrunda här, eller? Mm. Ja. Mm. Toppen. Tack för idag. Tack så mycket. Ja, det var allt från Stoppa marschen i Uppsala. Riktigt schysst snack tycker vi. Och hoppas att ni som lyssnar också upplever att det var lika pepp och intressant. Ja, vi är i alla fall sjukt pepp på att stoppa marschen 1 maj i Uppsala. Ja, visst är vi det, Alf? Mm. Ja, men eller hur? Det känns som att det är en bra början tycker jag. På en bra mobilisering, det är en bra början på förarbetet. Så känner jag lite grann. Och jag är peppad på att stoppa nästan i Uppsala såklart. Vill passa på att uppmärksamma att Stoppa marschen nu har lagt ut ett event på Facebook. Angående en workshop som kommer att vara nu på lördag den 14. Och precis nyss la man också ut att det kommer att vara i Ungdomens hus i Uppsala. Så är man intresserad av att liksom vara med, fundera på att kolla upp vad det är för någonting, så följ Stoppa marschen på sociala medier. Finns på Facebook, finns på Twitter. De har också en e-postadress som är stoppa.marschen@protonmail.com. Ja. Det var nog allt från oss för denna gång då. Mm. Vi siktar ju på att göra fler, eller spela in fler intervjuer, podcast, med fler intressanta personer och organisationer och så. Och ja, har ni som lyssnar själva några idéer eller vill vara med eller ja, har något förslag så kan ni ju kontakta oss. Och det går bra att mejla till oss på kontakt@anarkism.info. Mm. Ja, så hörs vi nästa gång. Tack för att ni lyssnade. Ha det bra.